När det är såna här grejer i Stockholm och, alltså ja, det är kaos. Eller rusningstrafiken. Ja, ja men alltså. Och jag är utsatt för, jag är lika förvånad varje dag till och från jobbet, så ska jag vara lika förvånad och förbannad över att det är så mycket folk. Mm. Och att folk är helt galna. Oh. Mm. En gång var jag så arg, så jag stod och pratade i telefon på tunnelbanan, det var så mycket folk. Uff, jag var så grinig. Jag pratade med någon tjejkompis. Jag bara, ja, jag fattar inte varför alla jävla kostymnissar på den här jävla tunnelbanan, de som ska ha så jävla mycket pengar inte kan ta sin fula Audi till jobbet istället. Snåla jävlar ska åka kommunalt till jobbet. Fan alltså. Och då började alla asgarva istället som hörde när jag sa det. Men jag menar det. Lite grann. Lite grann. Ja, ja men vadå, de ska bo i ett hus ute på Värmdö liksom. Det ska vara så jävla fint och... Miljövänligt, ja. Annan miljö. Ja, men... Miljötänk. Miljö. Ja, det ska de tänka på när de åker sin privata jatt på sommarna. Så ska de åka tunnelbana till jobbet. Va? Det är skandal. Och alltid flashar med att köpa två tidningar på Pressbyrån, inte en. Och alltid en stor kaffe, inte en liten. Ja. Jag har koll. Jag har koll. Det är sant. Ja, det är fan bra. En annan snor liksom take away-muggarna från jobbet och gör kaffe hemma, men... Ja.